bara fått 10 och den andra grabben Berat, Björn Berat från Hedemora, han med. Han ville väl, ja jag vet inte vad han sa riktigt, de tog 30 eller något sånt där i alla fall. Ja, de hade höga målsäckar så de får vi ha koll på. Nu drar du ihop det här bostad i stan. Ja, min klocka är framme. Än så länge ser jag den röda flaggan, den vajar. Den blågula också. Det är alldeles tyst där nere. Och det här är ju skräcken att någon inte får igång sin hoj. Inte skräcken för oss, men för den åkaren. Är det hand på hjälm som gäller? Jag ser inte det här. Nej, okej. Förr i många tävlingar så var det en hand på hjälmen och sen så skulle man få igång hojen. På den tiden var man tvungen ner och rycka en koppling och göra allt möjligt. Idag är det väl mycket elstart, va? Ja, det är väl elstart på allihopa. Tycker jag ser att den röda flaggan är borta. Ja.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Söderqvist från Vingåker passerar också här. Mycket bra passering på Bedaberget utav honom. Han var sexa förut. Klövmark. Han var tvåa upp hos dig. Nej, det var han inte. 28-29, 28-35, 28-38. Och det var han. Klövmark var tvåa där uppe. Men det hänger på sekunder att han ska kunna hålla upp. Nu kommer Emil Kåberg upp i berget här och han har vissa problem här. Det får han se som körde utav start nummer 17 som är Arvid Jensen. En yngre motionär. I din ålder. Okej, 50 cirka. Knappt. Start nummer 9, Jan Brink passerar också här. Och här kommer Edberg, start nummer 4. Han kör på attack tycker jag. Inge Edberg. Ja, det där var bra attackerat utav Inge. Han hade 41.58 när han kom dit upp. Så han har alltså 15 sekunder upp till nästa gubbe, Örjan Brink. Men sen är det tätt. Du hade ett gäng som var väldigt tätt framför dig. Ja, de kommer lite klumpvis här nu så att det är inga stora luckor här. Men man kommer ner lite där. Hur ser det ut för Emil Kåberg? Tror du att han kommer att hamna i topp 10? Ja, jag har bara tappat två platser uppe på Betabergen nu. Han trasslar lite, han åkte det där blöta partiet. Så det är slasslar att lura som tappar två jobb här. Jag har faktiskt inte det här med Mats Arvidsson.